Sverige är klart för åttondelsfinal i fotbolls-VM och här i studio Oddset VM tar vi såklart full fokus på den avslutande gruppspelsmatchen mot Argentina där vi tror munken att det kan bli en del förändringar i startelvan. Det blir absolut. Jag hoppas att Anna Sandberg och Rebecca Blomqvist får spela. Dessutom är det 100 000 kronor i extra pengar på matchen där jag har lämnat ett väldigt bra förslag. Det blev svensk islossning mot Italien, 5-0 på tavlan och en åttondelsfinalplats är klar. Och mer eller mindre var munken en gruppseger också. Ja, det är, målskillnaden är ju en bra grej att ha med sig in i sista omgången. Bra av Sverige, vi är där vi ville vara. Nu äger ledningen all planering inför slutrundorna här, så att det är perfekt. Match med två ansikten, Therese, lite grann. Ja, det kan man ju säga. Man var ju lite orolig där efter de första 20 minuterna. Men sen kommer Sverige in i det och de får också målen väldigt psykologiskt. Och sen orkar inte Italien resa sig efter det. Hur stora växlar ska man dra? Alltså, det är ju som du säger, 3 mål på 7 minuter. Det knäcker de flesta lag. Och det är 3 fasta situationer. Hur bra var insatsen i övrigt? Ja, alltså första delen är ju inte bra. Nej. Där jag tycker Italien är klart bättre. Men som du säger, sen när Italien blir knäckt av de målen, Sverige kommer in i det med och får momentum. Det är klart att insatsen över stor hela är bra. Och att man får en bra känsla med sig. Och man vinner mot ett Italien som jag tycker är bra spelare för spelare. Så känslan är säkert jättebra. Vad var stuckit ut för dig så här med några dagar distans, plus och minus? Nej, men var inte bara att mål förändrar matchbild eller momentum. De här två anfallen som är 25 och 27 minuten när vi för en gångs skull spelar centralt. Mm. Det var 3% av attackerna var centrala i första omgången. Och när det tar så lång tid för oss att komma centralt. Men när vi gjorde det så knuffade Italien ihop och längre ner. Och så plötsligt så sätter vi oss på matchen på ett sätt som vi inte har sett. Ja, inte mot Italien, inte mot Sydafrika heller. Så att det här var... Vi behöver spela centralt och vi behöver göra det oftare, för då blir vi bättre. Sen är det ju så att det räknas ju lika mycket mål på hörner och fasta situationer. Det är en del av fotbollen, så det går inte att vara irriterad på det om man liksom skulle vara italienare. Som sagt, 2 raka efter 2-1 mot Sydafrika, 5-0 mot Italien. Onsdag 09.00 Argentina i sista gruppspelsmatchen. Och det som gäller är att Italien ska ta igen 10 mål på Sverige. Det var det vi kom överens om här innan. Det låter tufft. Men i och med att det är målskillnad i FIFA-turneringar och Sverige hade haft inbördes mot Italien ändå. Så att vi kan nog räkna in Sverige som gruppsegrare. Vi gör så att vi kastar oss över Argentina-matchen på en gång då. 1,48 rak seger på Sverige tyckte du ändå inte var tillräckligt bra, eller? Nej, och det var väl ungefär så vi sa inför Italien också. Jag tror att Sverige var ju över 1,80 inför matchstart. Det är klart att det var ett bra spel med facit i hand. Jag trodde inte att vi skulle vara så bra på fasta eller en sån öppning. Den här matchen tror jag att vi kommer att kontrollera lite mer. Om jag kommer till rubrikerna sen. Men min point är här att Sverige släpper inte in något mål på Argentina. Nej. Det är vad jag tror. Och man får ganska bra betalt för det, tycker jag. Bättre än att bara spela Sverige rakt. Men vi är stabila i grunden och bättre än Argentina. Så att det är rimligt bra betalt på att Sverige inte slipper in något mål. Så det är det jag väljer. Argentina under 0,5 till 2,05. Ja. Och rubrikerna, vi kommer väl återkomma till den första rubriken rätt mycket, men det kommer ju att roteras och det får vi helt enkelt se. Det ska vi spekulera i lite senare. Men om du går på de defensiva grunderna så... De sitter ju ändå. Ja, de sitter ju ändå. Oavsett hur vi roterar så kommer vi inte att gå fel där. Möjligen blir det på bekostnad av offensiven. Men jag tänker att den rotation som... Det är väl lite svaret på din fråga. Man ska nog titta på hur hårt vi roterar innan man bestämmer sig exakt för vad man tycker om matchen. Men jag tror ändå, oaktat det, så gör Argentina inget mål på oss. För defensiven kommer att sitta. Hur ser du på Argentina, Therese? Så här, med facit i hand... Det är väldigt lätt med facit i hand, oavsett om man spelar eller inte. Men Italien såg vi ju mot Argentina. Då tyckte vi ju att det var en rätt bra match. Mm. Men sen ser vi Italien mot Sverige. Och då kanske man får relativt värdera Argentina mot det.
Ja, alltså jag tror, sen var det ju Italien och Argentina, deras öppningsmatch. Mm. Och jag tyckte tempot var högre om man jämför med Sverige och Sydafrika. Men sen när man ser dem mot ett annat typ av motstånd, Italien och Argentina kanske ganska lika. Mm. Och så får Italien möta Sverige som är väldigt mycket bättre fysiskt och så vidare. Så att, du kan förstå hur Munken tänker. Ja, absolut. Och jag tror ju, oavsett hur vi roterar så kommer ju vi vara bättre än Argentina. Mm. Vi återkommer till den svenska truppen och den eventuella roteringen. Men först så har vi träffat några av de svenska spelarna som säger så här vad de tar med sig från Italien-matchen. Vi tar med oss hur vi jobbar oss in i matchen. Efter en lite tyngre start så tycker jag att vi alla går in i sig själva. Vi vinner närkamp och vi sätter första passningen och sen så skapar vi hörnor och gör otroliga mål. Ja, men jag tycker att den vändningen vi gör när vi får en ganska tuff start från början, men att lyckas vända och göra 5-0, det tar jag med mig. Vad är det för förväntad matchbild mot Argentina? En tuff match. Det är skickliga spelare, bra med boll. Så att, det handlar om att vara på, våga spela vårt spel, alltså spela med mod. Jag tror det kommer bli en tuff match. Det kommer att smälla mycket. De är ett fysiskt lag, det vi har sett hittills i alla fall. Så jag tror det kommer att mycket, mycket fysiskt spel, tror jag. Vad vill ni förbättra i spelet kommande match och fortsätta turneringen? Att vi är med från början. Att vi är noggranna i början, sätter första passningarna och smäller på från minut ett. Så att vi får en lite bättre start än förra matchen. Det tror jag kommer vara viktigt. Jag tror bara att det handlar mer om att göra det vi är bra på oftare. Har du sett några andra lag som har imponerat på dig i turneringen? Men det är många bra lag. Men jag tycker att det här mästerskapet visar att det är väldigt många bra lag, så att det blir många tajta matcher. Oj, det är svårt att välja. Det finns många lag tycker jag som har gjort det bra den här turneringen, och det visar väl också på hur mycket damfotbollen har utvecklats i världen. Så att det är svårt att nämna något lag, men det är många tuffa matcher. Klart att de inte vill säga några andra lag. Det känns som de har bestämt sig för det. Men vi kan väl stanna lite vid att Madeleine Janogy skickas framför en kamera. Hon hoppade in senast. Vi spekulerade ju mycket runt startelva inför Italien-matchen. Det blev kors i taket, exakt samma elva med Peter Gerhardsson. Det kan väl aldrig någonsin ha hänt. Men nu är det väl läge att rotera. Ja, men det verkar ju vara liksom omvänd. Allt verkar omvänt. Han recenserar sig själv med att det har ju aldrig hänt att de har spelat två matcher i rad. Nej. I något mästerskap med samma grupp. Jag tycker att det går att läsa att han tänker planera för nästa omgång och att man ska kunna spela 120 minuter då. Det var ju det han sa. Och jag räknar man på det här så det är 8 möjliga ändringar. Och jag tror det kommer att bli maximal rotation. Mm. Vi ligger ju, elvan som ligger är ju den som har startat de här två inledande matcherna. Vad ser du för tydligaste ändringar? Jag tror ju att han behöver vila, som Blackstenius till exempel som fick kramp. Mm. Björn fick kramp. Så det är nyckelspelare som jag tror att han måste vila. Men jag gillar inte när man tokroterar. För du behöver fortsätta ha momentum. Bygga relationerna. Precis, och det är inte schysst heller mot de spelare som kommer in. Nej. Och gör för många ändringar. Men som du säger, han pratar mycket om att han vill vila spelare. Det är åttondelen som är viktig. Vilka blir kvar? Det kanske är lättast att börja där. Vilka tror du blir kvar? Magda Eriksson? Ja, och jag hoppas de fortsätter med Cechira i målet. Så att men det lär de inte göra. Eller? Hoppas det. Ja, hoppas jag. Ja, hoppas kan man göra. Hon kan inte vara jättetrött. Nej. Så att det hoppas jag. Ja. Magda, absolut. Rubensson kanske. Mm. Ja, det är väl dem. Sen tror jag att han kommer byta de flesta. Mm. Helt ny frontfyra. Ja, det lutar åt det. Jag tror att Rolfö definitivt behöver vila. Kosse borde väl vila? Kosse gör ingenting om hon vilar heller. Och så Ryttenkorn. Det är frågan om man vill göra för många förändringar. Kanske spara någon. Anna Sandberg in från start. Troligt. Jonna har ändå gjort alla minuter hittills och vi behöver ju hon på fasta. Mm. Jo, nej, så är det ju. Nej, men
ja, som sagt, det finns fördelar. Och det har lyckats förut för Peter. Liksom förra VM så bytte han väl allt mot USA i sista matchen. Men det finns ju också nackdelar nu när man tycker ändå att det har knackat lite. Eller? Ja, jag håller med. Och det som jag sa innan, att liksom ändra för mycket om det inte skulle lyckas. Och man tappar det här momentumet som man har. Det flytet som man har. Men har vunnit två matcher. Samtidigt som jag fattar att man måste vila. Så att... Måste man väl inte, alltså egentligen, eller? Visst, alltså så här, en Blackstenius som nu har liksom fått gnugga 75 plus 75 va, typ. Ja, absolut. Men det övriga behöver väl, alltså de är väl ändå vana att spela var fjärde dag, rätt många av dem. Det borde ju gå att behålla. Nej, men som vi sa, man glömmer ju fort, och vi hade ju en skadehistorik in i det här. Ja, absolut. Och jag tror att vi tittar ju nu, vad ska vi ta ut för lag och hur ska vi spela bäst nu? Och de är i mental mod att fatta beslut för att nå hela vägen till final. Ja. Det är det som är ledarnas planering. Och nu har de skaffat sig den fördelen, och jag tror att de kommer att ta den. Mm. En av dem som har verkligen gjort det, jag vet inte vad man ska säga, men hon har gjort det bra i vissa givna situationer. Det är ju Amanda Ilestedt. Hon ligger väl delad etta i skytteligan också med sina tre mål. Och det är väl klart att det här är en väldigt kompetent mittback. Men hon har haft väldigt bra utdelning på det hon är bra på hittills i mästerskapet. Hon har inte blivit så synad i övriga saker. Nej, så är det ju. Hon har ju verkligen, hon är ju supervass på fasta. Och jag måste säga att servarna har ju varit otroliga. Riktigt bra. Så att hon kan ju egentligen bara... Och hon har ju haft fler lägen egentligen, men ett jättebra utfall för henne. Hon har också varit skadad innan mästerskapet, så jag tycker hon har gjort väldigt bra utifrån sina förutsättningar. Hon är klar för Arsenal med svenska Jonas Eidevall som tränare. Kommer hon bli ordinarie där? Är det en topp mittback internationellt sett? För alltså, om du plockar bort edgen på hörner liksom... Nej, men vi gjorde ju lite jobb på henne inför EM förra året, och då visade det sig att de matcher hon spelade i Paris, det var ju de, alltså när det fanns en chans att hon skulle få en defensiv balans på matchen Paris. Det var ju i princip de enda gångerna hon startade. Så att, Champions League-matcher. Ja, hon är ju en tydlig defensiv spelare, och det är där jag tror att Jonas kommer att använda henne. Och i merparten av matcherna hemma i ligan behöver ju inte Arsenal försvara sig så där jättemycket. Nej. Så att jag tror att hon har fått en roll i en trupp att vara ett defensivt ankare när det behövs. Så jag skulle inte vara säker på att det kommer att regna minuter över henne. Nej. Det tror jag faktiskt inte. Vi bara stänger den här rotationsgrejen. Jag kan ju tycka verkligen att Ilestedt och Eriksson ska fortsätta spela mittbackar. Alltså det kommer att behövas när man möter tuffare lag, så behöver de verkligen vara synkade. Och jag tycker fortfarande inte det ser klockrent ut i den där backlinjen. Nej, det gör det ju inte. Men samtidigt så har vi inte helt blivit testade. Nej, så. Absolut. Men jag tror ju Amanda och Eriksson är givna. Mm. Nu när Nathalie Björn spelar högerback. Ja, yeah. Ju längre fram i mästerskapet vi kommer, så kommer de bli viktigare och viktigare. Och ska man då inte spela dem den här matchen också, menar jag? Ja, jag gillar ju kontinuitet och få behålla liksom det flowet man har. Sen tror jag ju inte att Peter kommer att välja det. Nej, jag är någonstans mitt emellan. Jag tycker att otroligt där... mycket namn där på dina papper. Jag har gjort någon så här, försökt lista ut här vad man kan tänka och så där. Men jag tror att man vill inte göra för... Ändrar de målvakt, om de av något skäl går på din linje med att byta målvakt, då tror jag de spelar Björn, Ilestedt, Eriksson. Men att Sandberg är Eriksberg. Att liksom kasta upp alla kort, det tror jag inte riktigt på. Men jag tror att Ilestedt skulle behöva vila av liksom hur hon kom in i mästerskapet, om hon ska ha tre matcher till i kroppen. Så att jag tror det kommer att bli fler överraskningar än färre den här gången. Mm. Kort bara, seger, inte klar för att starta? Jag tror inte hon är... Hon själv tycker nog att hon är det. Men jag hoppas att de har lite mer tålamod med henne. Det skulle väl kunna bli 15 minuter första, 30 minuter andra, och så får hon en halvlek kanske? Ja, alltså nu spelar hon ju... Var det 30 hon fick sig? Ja, det var det. Så absolut har hon en halvlek i sig. Hon har säkert mer, men ha tålamod så kan du vara med längre i turneringen. Sverige vinner? Ja, absolut. 1,50-ish, bra. Det är ju drimligt, det är bra odds. 2-3 matcher ska man vinna. Absolut, de vinner fler än 2-3. Ja, det gör de.
Det är onsdag 09.00 när Sverige ska stänga igen då grupp G och ta sikte mot åttondelsfinalen som med största sannolikhet grupp 1. Vi går vidare för att titta på några av de övriga matcherna som ska avgöra grupperna. Vi börjar med att titta på parallellmatchen då i Sveriges grupp G, Sydafrika-Italien. Där har ju Italien allting i egna händer, men man behöver ju kanske vinna om Argentina och sin sida slår Sverige. Annars räcker det väl med en poäng. Känns lite utcheckat Sydafrika ändå. Ja, alltså de är ju pigga och glada och bra på kontra. Och nu fick de ju ganska många bollvinster mot Argentina. Så då såg ju de roligare ut plötsligt. Det där är Italien lite för smarta för. Så då är vi tillbaka på Sverige-matchen-scenariot. Så att, allt annat än Italien skulle vara faktiskt en bra överraskning för mig. Mm. 1,62 tycker jag är rätt bra på Italien faktiskt. I grupp F så har ju saker och ting spetsat till sig lite. Inte så mycket på grund av de här lagen, men mest på grund av att Tyskland förlorade mot Colombia. Vilket gör att vinnaren i den här gruppen med stor sannolikhet ställs mot Tyskland i åttondelsfinal. Och det tror jag till exempel inte Frankrike räknade med när man slog Brasilien. Nej, det räknar nog ingen med att Tyskland skulle tappa poäng eller förlora mot Colombia. Så att det är riktigt stökigt att få Tyskland redan i en åttondel. När man då som Frankrike har slagit Brasilien och nu sitter med gruppvinsten och 1-0-1 favorit mot Panama. Mm. Men då står man ändå lite med Svarte Petter. Ja, faktiskt. Och då blir det lite känslomässig berg- och dalbana. Ja. Ja, vad skönt, nej! och tillbaks på det här. Och sen är det en omgång kvar så det kan väl hända något. Men jag tror att ju mindre energi man lägger på att planera och fundera, desto bättre är det ju. Men det är klart att man har ju en grundtanke som är så här, åh vad skönt. Eller, ja, men de var nog rätt glada. Alltså, lördag kväll i Australien, då var de nog rätt glada Frankrike med att nu slipper vi nog tyskorna och så vinner vi den här gruppen. Och så står man där och vinner gruppen och så får man Tyskland ändå. Men 1-0-1, de slår ju Panama såklart, oavsett om de vill eller inte typ, tänkte jag säga. Och parallellt då så har vi Jamaica-Brasilien, där Jamaica faktiskt har, alltså man har ju alltid egna händer. Slår man Brasilien, då är Pia Sundhages lag ute. Men det gör man väl kanske inte, eller? Nej, det ska de inte göra. Jag tycker Brasilien, även om det var lite High Chaparral här mot Frankrike, så tycker jag ändå att Brasilien är mycket bättre än Jamaica, så det här ska de lösa. Så det hade ju varit fiasko om de har åkt nu. Mm. Det var en rätt bra match, Frankrike-Brasilien. Ja, alltså man såg en hög höjd i båda de här lagen. Det var det, och Frankrike hade lite mer att tävla för. Mm. Det tycker jag tog ja, då, där och då, Där och då tyckte de det i alla fall. Det kanske hade, men just att de var lite mer, och det var viktigare för dem än var för Brasilien. Men matchanalysen av Pia tycker jag överraskar mig en del. Det var ju att hon pratade om glädje. Det var liksom inga fotbollsinstruktioner i sig. Nej. Det fattades bara glädje. Och det är ju omvänt då anspänning. Mm. Och då, ja, de kanske inte riktigt litar på grejerna. Eller också var de rädda för Frankrike. Vi får väl se. 1,20, ja, det är väl rimligt, får man väl säga. Och i grupp H då, den gruppen som verkligen öppnade upp sig efter att Colombia skickade in 2-1 på stopptid, va, mot Tyskland och har satt sig i förarsätet. De möter Marocko. En pinne räcker för gruppseger och mer eller mindre är man ju slutspelsklara. Det ska väl väldigt mycket till med målskillnad och övriga resultat. Hur bra är Colombia? Alltså det man såg igår var ju extremt bra. Extremt bra. Så man är lite så, har de gjort sin match nu. Mm. Lite som Haiti gjorde i sin första match. Men de har kvalitet. Mm. Och man säger på tyskarna, de var nästan lite chockade. Ja, och liksom blev väldigt paralyserade i sitt eget spel. Så Colombia kommer lösa detta. De kommer vinna gruppen. Extremt fysiskt lag. Men är det ett lag som vi ska börja också titta mot kvartsfinal, semifinal, Colombia eller? Möjligt. Alltså nu får de ju, om de vinner gruppen, en enklare... Ja, då är det ju förmodligen Brasilien. Ja, en enklare resa. Ja. de spelar ju med stor passion. Och så, de hade 28% av bollinnehavet och nu är inte det allt. Men det är klart, spelar vi den här matchen några gånger till så är det ju. De fick bra betalt för sin passion och de här individuella skickligheten som... Sanslöst 1-0-målet. 1-0-målet, Caicedo är ingen lek. Nej, det får man säga. Och Tyskland tar då och sin sida anser Sydkorea som är out, 1,19 på Tyskland. Det är väl klart att de löser det här, men
Man ska vara, det har vi lärt oss i den här studiemunken, att man ska vara lite försiktig med att dra för snabba växlar. Men jag tycker att det ser lite halvtrögt ut än mot Marocko i Tyskland senast. Så här, jag vet inte, Oberdorf ser lite trögare ut, Pop ser lite trögare ut, Magull ser lite trögare ut. Ja, men sen fick ju, nu var ju de extremt bra, tycker väl de själva, och allt flöt på. Så det kanske var den nyttigaste läxan Tyskland kan få vidare in i mästerskapet. Att är vi inte där 100, då blir det inte bättre. För så tajt börjar ju damfotbollen bli nu. Så att oddsen som vi ser nu med 1-0-1 och sådär, de så stor skillnad är det ju inte. Men att Tyskland är bättre än Sydkorea, absolut. Det är klart att de är där. Men jag tror att de behöver nog, det var ett wake-up call, tror jag. Nu går vi vidare. Vi har nämligen 100 000 kronor i extra pengar på matchen. Det handlar såklart om Argentina, Sverige på onsdag morgon, där vi har 100 000 kronor i extra pengar på matchen. Spelstoppet är 08:59 och med extra pengarna så är ju spelvärdet väldigt bra. Jag har gjort ett förslag då, och jag är väl inne på Munkens linje, att favorit är väl ändå att Argentina inte gör mål, men jag tror också att det är favorit på sträcken. Så att 0-1 på Argentina får du få upp oddsen lite. Och så tror jag, oavsett startelva och eventuella roteringar och byten, att det kommer vara sugna spelare och bra offensiva spelare i Sverige med Olivia Skog, Madde Janogy, Sofia Jakobsson och Rebecca Blomqvist som gjorde mål senast. Så att Sverige löser det här utan problem. Säg att det blir 4-1 då. Det är väl det som förmodligen ger bäst odds. Fyra kombinationer på det här förslaget gånger valfri insats. Så behöver vi väl inte orda så mycket mer om det, Munken. Ja, det är väl något tecken för mycket på Argentina, om du frågar mig. Så då kan man spika ettan då på min kupong. Innan vi avslutar så ska vi titta på lite övriga matcher. Vi har ju gått igenom några av dem. Det är väldigt kul när när det ska avgöras i gruppspelet i mästerskap. Men vi måste väl ändå konstatera, Therese, att det blev lite jämnare än vad vi trodde i många grupper. Absolut har det blivit det. Och det är, jag gillar det. Det är många lag som har blivit bättre. Det var lite oro innan mästerskapet att vi hade utökat med så många lag. Men jag tycker verkligen att många lag har blivit bättre, och det har inte blivit de här 8-9-0. Så att det är jättebra för mästerskapet. Stort tack för att du ville komma och gästa Studios i VM. Tack. Och vi ses på torsdag, Munken. Absolut. Då ska vi prata åttondelsfinal för Sverige. För det blir riktigt. Det blir ju. Ja, då börjar det på riktigt. Så får vi se då om det är USA eller Nederländerna. Eller kanske ett tredje lag som står där på andra sidan. Det tar vi på onsdag eftermiddag. Och vi som på torsdag eftermiddag. Och vi som har gjort Studio Oddset VM, vi säger tack och hej.